Hej och välkommen. Vi ska ta och lösa en andra gradens ekvation här. X upphöjt till 2 minus 49. Och jag tänkte att vi ska titta på två alternativa metoder att lösa den. Så vi kör alternativ 1. Och då tänker vi oss här att ja, men vi har x i kvadrat här. Vi har minus 49, så att vi tar den här minus 49 och ser till att den hamnar på andra sidan. Det vill säga att vi gör som så att vi tar x i kvadrat. Det står minus 49. Då lägger vi till 49 här för att bli av med den i vänsterledet. Då kommer vi få 0 plus 49 i högerledet. Så vår ekvation är då x i kvadrat är lika med 49. Och då har vi ju en x upphöjt till 2 här, så att den här kvadraten vill vi bli av med. Och då tar vi roten ur. Och roten ur då på vänsterled och sen roten ur på högerled. Men då ska vi komma ihåg att här kommer det bli två lösningar. En plus- och en minuslösning. Så roten ur 49 där. I vänsterledet har vi kvar x. Och i högerledet har vi plus och minus 7. Och det har att göra med att om vi tar 7 upphöjt till 2 så är det 49, så står 49 minus 49. Men det funkar också att ta minus 7. Så minus 7 upphöjt till 2 blir också 49. Så det här är den alternativa metoden nummer 1. Och sen tänker jag att vi tar nummer 2. Det kan vara så att man bara, men vänta nu, det här påminner mig om en konjugatregel. Och då kan man alltså ta och faktorisera den här. Så att vi har våran x i kvadrat minus 49 är lika med 0. Men så upptäcker jag, men den där går ju att dra roten ur. Och det står minus. Och den andra termen går att dra roten ur. Så då ska jag kunna skriva det som x plus roten ur 49. Och x minus roten ur 49. Och det är lika med 0. Det vill säga jag har x plus 7 gånger x minus 7 är lika med 0. Och då har jag ju då den situationen att jag har två stycken faktorer. Faktoren x plus 7 och faktorn x minus 7 gånger varann som är lika med 0. Och det betyder ju att antingen så är x plus 7 är lika med 0 eller x minus 7 är lika med 0. Och det här är ju det som också kallas för nollproduktmetoden, att jag har två tal gånger varandra, i det här fallet talet x plus 7 och talet x minus 7. Så antingen är den där 0 eller så är den där 0. Och då får jag att antingen så är x lika med minus 7 eller så är x lika med 7. Och det är ju samma som i den första metoden. Så jag kan alltså faktiskt använda konjugatregeln på den här baklänges och faktorisera med hjälp av konjugatregeln. Men jag kan lika gärna använda då rotmetoden, att ta roten ur. Så det är alltså två olika sätt att lösa samma andra grads ekvation. Och det är ju en smaksak. Vilken väljer du? Då tackar vi för den här gången.